Vi tittar nu på ett exempel av en ekvation där vi har bara ett tal på vänstersidan, vi har ett bråk på högersidan. Här kan vi se att det är ett gemensamt, att det talet 20 och minus 4 har en gemensam nämnare som är talet 3. Det innebär att vi kan dela upp det här bråket i två termer. För på högersidan står det ju också, oj, nu ska jag helt fel, det ska vara, det står ju 20 tredjedelar minus 4 i tredjedelar. På vänstersidan står det fortfarande 12. Jag har bara delat upp det här bråket i två termer. Nu ser jag vad jag kan göra här. Vi vill få y ensamt på, vi kan säga att vi vill ha y ensamt på vänstersidan eller högersidan. Ja, då får vi dra bort minus 20 tredjedelar från både vänster och höger sida. Det gör vi nu. Här har vi det vi måste ta bort. Så då blir det på höger sida 12 minus 20 tredjedelar. Och på höger sida så får vi då kvar, vi kan skriva ut 20 tredjedelar minus 4 i tredjedelar minus 20 tredjedelar, då har vi gjort samma sak på båda leden och vi kan då stryka bort de här 20 tredjedelarna mot varandra. Kvar får vi minus 4 i tredjedelar, så står det 12 minus 20 tredjedelar. Om vi då gör om det här till gemensam nämnare i höger led, i vänster led, vad får vi då? Om vi multiplicerar 12 med 3 så blir det 36. Så här får vi då 36 minus 20 tredjedelar. Det är lika med minus 4 i tredjedelar på höger sida. Här ser vi att vi har tredjedelar på vänster sida och vi har tredjedelar på höger sida. De här kommer att ta ut varandra. Det kan man inse om man multiplicerar med 3 på varje sida, vad som händer. Vi multiplicerar med 3 där. Så multiplicerar vi med 3 där också. Vi ser att treorna i varje, på varje sida tar ut varandra. Kvar får vi då 36, oj, 36 minus 20 är då minus 4 i. 36 minus 20, det blir då 16 naturligtvis. 16 är lika med minus 4i. Och här får vi dela med minus 4i. Och dela med minus, oj, inte dela med minus 4i, dela med minus 4. Och dela med minus 4. Vi fortsätter på med ekvationen lite högre upp här. Kvar får vi då att y är lika med minus 4. Det kan vi prova och sätta in i högerled och i vänsterled. Och så räknar man ut högerledet, man räknar ut vänsterledet för att se om det blir samma tal. Är det då samma tal kan man lösa sin ekvation på ett korrekt sätt. Ha det bra!